Idag är det Sveriges nationaldag. Gratulationer, svenska folk. I stort sett alla nationaldagar i världen högtidlighåller minnet av nationens frigörelse från främmande makt. Det gäller även vår nationaldag. Vår nationaldag firar nämligen Sveriges utträde ur Kalmarunionen. En union med Norge och Danmark som hade en hel del likheter med dagens EU. Man kan därför säga att på nationaldagen firar vi vår första Swexit. Nationaldagen 2023 var det exakt 500 år sedan Gustav Eriksson Vasa, efter 126 år, befriade Sverige från Kalmarunionen och kröntes till kung. Man kan tycka att 500-årsjubileet av en sån stor frihetlig händelse skulle högtidlighållits under hela jubileumsåret med pompa, ståt, parader och skolarbeten. Jag hörde inte ett pip om saken. Kanske vill våra folkvalda inte att våra tankar ska förledas till att lämna en viss annan union som hotar oss på liknande sätt idag. Även i Kalmarunionen regerade Sverige av främlingar, till exempel den danske kungen Christian II, av de svenska kallad Christian Tyrann. Inom unionen hade vi bland annat gemensamt handelspolitik, utrikespolitik och viss gemensam lagstiftning. Unionen började nog som en bra idé och motkraft till den tyska hansans makt. Men som väntat spårade det ur. Svenskar ville inte regeras av danskar och annat främmande folk. Motståndet mot unionen växte. En av de som kämpade mot unionens förtryck var Engelbrekt Engelbrektsson. Han ledde ett stort uppror, avsatte den danske kungen, men blev i slutändan själv mördad. Det skulle dröja nästan ytterligare 100 år tills Gustav Vasa kunde slutföra Engelbrekts frihetsgärning. Till Engelbrekts ära skrev biskop Thomas Simonsson i Strängnäs den välkända frihetsvisan. Den hyllar Engelbrekts kamp mot förtrycket under Kalmarunionen och agiterar för den nationella friheten och självbestämmandet. Alla stora svenska kompositörer har gjort sin egen tonsättning. Det finns idag nästan 1000 tonsättningar av visan. Några strofer i visan lyder så här. Frihet är det bästa ting som sökas må all världen kring av den som frihet kan tåla. Du som har din frihet kvar, håll den fast i gott förvar. Ty frihet flyr som falken. Och den som ger vår frihet upp ska gripas om sin huvudtopp och kastas in med skalken. En skalk är en skurk, och en skurk som ger vår frihet upp ska kastas in på vatten och bröd, enligt visan. Sedan frigörelsen från Kalmarunionen har svenskar hållit friheten och självbestämmandet högt och stiftat lagar för att försöka hindra de folkvalda skalkarna att ge bort det. För de ger gärna bort det om det gynnar deras politiska karriär. I brottsbalken till exempel läser vi om högförräderi. Den som är uppsåt att riket eller del därav ska med utländskt bistånd läggas under främmande makt dömes för högförräderi till fängelse i 10 år eller på livstid. Även regeringsformens portalparagraf framhåller vikten av självstyrelsen, till och med på kommunal nivå. Det lyder: den svenska folkstyrelsen bygger på fri åsiktsbildning och på allmän och lika rösträtt. Den förverkligas genom ett representativt och parlamentariskt statsskick och genom kommunal självstyrelse. Många hjälteberättelser, böcker och filmer berättar om folk som slagits för att få styra sig själva. När vi tar del av berättelserna är vi alltid på frihetskämparnas sida. Till och med små barn förstår att försvara sitt självbestämmande med orden: du stämmer inte på mig. Ändå har vi frivilligt, utan strid, tillåtit de folkvalda att använda vårt självbestämmande som valuta för sina egna karriärer. Vi måste återta vår självständighet inom många områden, men det första steget är att lämna EU. Ju längre vi väntar, desto svårare blir det. Förra gången krävdes det ett blodbad. Än så länge kan vi rösta oss ur det. Kryssa mig till EU-parlamentet, så påbörjar vi kampen för att ta oss ur EU. Så håller vi i gott förvar den lilla frihet vi har kvar, och gamla friheter återtar.